stoppas upp i alla fall. Nu är det chans för en snabb omställning här från Kalmars sida. Nu går det undan. Och det är Zach Bekidi som skjuter. Och gör 1-1 här. Kvitterar i den 32:a matchminuten. Det är mycket vackert mål. Den stoppas upp i alla fall. Nu är det chans för en snabb omställning här från Kalmars sida. Nu går det undan. Och det är Zach Bekidi som skjuter. Och gör 1-1 här. Kvitterar i den 32:a matchminuten. Det är mycket vackert mål.